Vad sa du? Ja, kör på för fan. Kör på er. Det är David här igen. Hur mår ni? Jag mår toppen. Och vet ni varför? För det är så jävla fint väder. Holy shit. Alltså kolla på det här. Kolla på det här. Alltså, ni känner inte det, men det är fucking 25 grader i Sverige. Eller ja, i Norrköping. Alltså, det är sjukt. Ja, det är en sån här BMW jag vill ha. Oh my god, det var inte bra. Fuck me. Jag har ju mina egna medel. Det får man ju inte använda egentligen. Varför jag... Det är dåligt för mig nu. Eftersom han som jobbar där är ju här. Så vi får göra det snabbt. Och så när man kommer och säger liksom, ja men du får inte använda egna medel på grund av miljöskäl. Ja men då säger jag, fuck you. Nej, jag säger bara, men förlåt, jag visste inte. Här har du en 20 års käften. Nej, inte heller. Vi är inte i öst. Där man kan muta varenda jävel. Så här har vi min hoj i alla fall. Den är lite smutsig här som ni ser. Alltså det är inte så jättemycket, men det är ju speciellt här under, där. Och sen fälgen då, väldigt smutsig. Sen har vi, ja det fram är ganska fint och så. Men där är det väldigt smutsigt, jag vet inte om ni ser det. Okej, nu har han stuckit i alla fall, jag vet inte om han jobbar, men det såg ut som det i alla fall. Nu sprutar vi lite sån här medel. Som det så fint heter, fälgrengöring. Det ska bli lila sen. När det blir lila så är det klart. Tydligen. Egentligen kommer inte ju bara till fälgar. Men vem fan bryr sig alltså. Vi får ju se om det kanske funkar på avgasrör också. Jävlar. Okej. Okay. Sådär. Så jag är typ klar nu så. Om hon säger så säger jag bara okej, okay, förlåt, jag visste inte. Och sen, ja, jag är ju nu klar så vad spelar för roll? Jävlar vad lila det blivit. Då kanske vi tar den här och skrubbar lite. Varför inte? Det är ju så jävla smutsigt här alltså. Det är ju lika bra alltså. Kan vi ta och skrubba lite på drevet och så. Så blir det jättegott. Tänk om det är någon personal som kollar på den här videon bara. Vad fan är det här? Det där är mot reglerna ju. YOLO motherfuckers. Okej. Det där blir skitbra. Egentligen tror jag måste ha det efteråt, men vem bryr sig, jag kanske löser upp någonting. Vem vet. Sådär. Då lägger vi in en polett. Och han kollar på, hej. Mår du bra, Peugeot? Den franska baguette. Okej, okay. Det här är så jävla satisfying. Jag älskar det här. Oj, kom nu. Kom nu. Kom nu. Bah! Bort med all jävla smuts. Ah! Mm. Oh my god. Så, nu ska vi inte överdriva här va? Eller? Ska vi överdriva? Det är kul. Nej men fy fan vad skönt. Alltså kolla på vilken skillnad. Oh my god, all smuts bara rinner ner. Alltså jag skojar, det här Sonax eller vad det heter är så jävla bra. Så jävla effektivt medel, det är sjukt alltså. Vad sa du? Ja, kör på för fan.
Sådär ja. Bra ja, varsågod. Ja, hon ville tvätta händerna. Intressant. Då ska vi se. Då ska vi köra lite skum. Sådär. Det blir jättebra. Shit man. Alltså jag älskar att tvätta fordon, alltså. Jag vet inte varför. Det är bara så jävla nice. För det blir så jävla rent alltså. Eller ja, det är ju önskvärt i alla fall, det blir rent. Nej, jag glömde min strumpa. Jag skulle ha tagit bort den ju. Fuck me. När man spelar in alltså, man har ju inte koll alls. Nu kör vi! Då ska vi se, lite hetvax. Skadar aldrig. Så länge jag inte gör det på däcken. Så en youtuber som så här rengjorde sin hoj då. Och så tog han asmycket vax då, hetvax han vad det heter, på däcken. Och sen det första han gjorde när han var klar då, åkte iväg. Ramlade han i en rondell. Fy fan! Alltså, så jag får ta lite försiktigt nu när jag börjar. Så, klart. Ja men vad rent det blir då, fy fan, vad bra grabbar och tjejer. Nu kommer jag typ bli så jävla svettig på huvudet, jag skojar inte. Det är asvarmt och jag har på mig en jävla hjälm. GG David. Ja vad bra. Det ser ju bra ut alltså. Jag börjar redan bli svettig. Så jag klipper där då. Så syns vi när jag torkar klart. Så här har vi den då. Kanske polera lite och sen är det klart. Fälgarna är jätterena. Bakpart är rent. Avgasröret rent. Allting rent. Skitbra. Nu kör vi. Tydligen ska rött attrahera men mer än annan, än istället för en annan färg. Intressant teori. Ja, den är väl snygg kjol och så, men jag menar, ja, röd. Ja, den är. Vad fan gör han? Ja. Nu är det min tur. Åkt. Fuck me. Nej, det här är inte bra som jag står nu. Blockeringsregeln. Vet du vad jag gör? Jag gör så här. Perfekt! Perfekt, David. Ja, det är hon igen. Nej, det är hon då fan. Jag vet inte vem det är. Lol, cringe. Nej, sådär. Sådär, då är jag hemma. Äntligen! Hej då på er!